måste vägen till kyrras och gynga så. Kapten ursäkta jag synga så. Puts väck min sömn till sista uns. Bland utspill genever och tummelduns. Samblas tibidarra, kränga hit. Samblas tibidarra, stänga dit. Banan inte väntas så skynda på. Mot kyrras och låta gyngan gå. Samblas tibidarra. Nu står vi här på den här gungbron som är så unik. För att den lyfts inte när båtarna ska åka här, utan den skjuter den liksom på sidan. Där båtarna kan få gå, så båtarna kan åka här. Och vi ska för första gången någonsin besöka staden här, eller byn, eller... Ja, det är som, på andra sidan. På andra sidan ska vi i alla fall. Och vi ska leta efter chips. Det är dagens uppdrag. Ja, det är det. Och vi får se då hur det går. Det är det ingen som vet, så att... Nej, men vi får återkomma helt enkelt i vårt nästa avsnitt av Gå på bron i, vad heter det? Curaçao. Curaçao. Gå på bron i Curaçao. Det är ett väldigt populärt program på söndagar i Sverige. Ja, det är det. Mm. Ja, nej, men åter till studion helt enkelt, så ses vi sen. Det är klart för sådana här så man kan ha en luva för sina dreadlocks. Jättebra när man ska duscha eller gå till stranden och inte vill förstöra frisyren. Ja, fantastiskt bra grej här. Endast 12,99 lokala kronor. Och det är unisex också, så är du flicka eller pojke så går det bra, lika bra vilket som. Mm. Och i dollar då så kan vi även säga att det är då hälften utav. Ring innan klockan 6 ikväll så får du dessutom en Haribo Gotti-påse också. På köpet. Ring, ring. Ring, ring, så spelar vi. Gå till studion. Ja, ska vi se. Välkomna åter. Då tänkte vi att vi skulle ta och gå upp här på trappen på det världsberömda fortet här i Curaçao. Det är väldigt lilla fort som heter på holländska. Jag pratar holländska flytande om ni undrar. Vackert. Så många fina trappsteg och här gick de för i världen. Ja visst, det var fransmännen då som tänkte sig för innan de klev upp här. Nu är vi här, så att säga. Här har de lämnat kvar en ale från den tiden också. Ja, det har de gjort. Typiskt den grön flaska som de använde då. Ja, den är väldigt karaktäristisk för det karibiska klimatet. Vi går vidare här och tittar på hur man kan se här hur fransmännen väldigt tydligt här. De inte kom in här i bukten till Isla Diva som har legat här sedan 1828 också. Han blir alltså väldigt tagen av den här berättelsen när han sitter här och smaskar sina chips. Mm. Nej, det är så spännande. Det är bort jag har något att äta. Jag tror vi går åter till studion.